Men vad fan, jag har inte fått mitt morgonkaffe! Var är mitt kaffe? Ska jag köra eller? Kom en jävla bomb i morse att brorsan tränar med Varberg. Det är ett jävla hålligång. I slutet av juni la skorna på hyllan. Nu 2 månader senare tränar han med sitt gamla lag Varberg Boys. Vad är det för jävla namn? Sveriges bästa spelare genom tiderna, Grace, brorsan, verkar göra comeback. Han avslutar karriären i PSG efter sin monstersäsong 2034. Det vet du fan, då har han gjort 49 mål. Det var mycket för klubben. Han säger så här: jag är inte klar, säger brorsan efter att detta blev offentligt. Ja, det var klart att det blev offentligt till slut. Jävla super, du tränar mig. Nej, det är klart det är roligt att ha en världsstjärna som Gracie brorsan och han tränar med lilla Varberg. Skämt åsido, det är skitkul att ha han tillbaks. Jag var tränare när han spelade här som ung. Och det han har gjort utomlands, det är helt sjukt och jätteglad över att han kommer att träna med oss nu. Vi får se, det är inga planer på kontrakten, men han är här och tränar och vi får se vad det leder. Jättekul och bra för spelarna i laget också att få köra med Gracie brorsa. Otroligt fin spelare. Nej, men det är klart det är jätteskojsigt att ha Gracie på besök här. Han är en fin spelare och jag fick chansen att spela med han där för många, många år sedan. Och man såg potential i han direkt och man är inte alls förvånad över att han lyckades så bra som han gjorde faktiskt. Och nu att han spelar här med Varberg, har kört några matcher här nu och tränat lite med laget under några veckors tid här. 2 veckor tror jag är faktiskt, om jag ska vara ärlig där. Men... nej, jätteroligt såklart. Skulle vara en dröm att finna honom i laget, men han har sagt tidigare att han är bara här för att värma upp lite inför fortsättningen av karriären, har sagt. Det är det enda vi har fått veta ifrån han, så vi får se lite vad som händer kommande tid här. Så vi får se. Men tack så jättemycket för att ni ringde och ha det så jättebra. Hej. Fan, jävla super alltså. Ja, planen är ju att jag och Gracie ska hitta en klubb som jag kan tjäna miljoner på. Det är klart det är det som är planen. Men vad ska jag säga? Han vill vinna lite mer titlar har han sagt. Men jag säger dra till Kina bara. Det var ett jävla hålligång där. Alltså. Där tjänar man massa stålars. Så jag säger Kina till han, men han vill ju vinna Champions League och Premier League. Och Serie A, han vill vinna allting alltså. Jävla dåre. Fan, ge mig mina pengar! Är det jag som ska köra nu? Är det jag? Är det jag, frågar jag? Har du trögt eller? Det är jag. Ja, men då kör vi. Officiellt, brorsan klar för Bristol City. Efter att ha tränat med allsvenska klubben Varberg 2 veckor är han klar för Bristol City. Gracie har gjort 189 matcher och totalt 171 poäng för klubben. Så här säger den jävla svennen: är otroligt glad över att komma tillbaka till Bristol. Vill tacka Varberg och säga att jag kommer tillbaka. Ska bara vinna Premier League först. Nej, det var en kaxig jävel. Nu stänger jag av den här skit. Ni trodde det var slut, ni trodde det var slut. Nej. Det går inte att avsluta Gracie brorsans karriär så där, FIFA. Jag hackar systemet, fattar ni? Jag hackar systemet. Jag försökte göra en ny My Player, en ny karriär, men det gick inte. Jag kan inte lämna Gracie brorsan i sticket. Han kan inte göra en sista säsong i PSG och inte vinna Champions League. Han vinner han vinner skytteligan, absolut, absolut, jättebra säsong. Jag 49 mål, 50 någonting. Men bror, det är inte slut på Gracie brorsans karriär. Han ska inte sluta sådär. Han måste först och främst vinna guld med, eller Premier League-titeln. Han måste ta Premier League-titeln med Bristol. Alltså annars, vad är meningen med, han är ingen legend i Bristol om han inte vinner Premier League med Bristol. Vad är det frågan om? Han gjorde ingen comeback till Varberg. Han avslutar karriären när han är 31 bast. Vem gör det? Ingen gör det. Ingen avslutar karriären 31 bast. Grejen är vi ska vinna med Bristol den här säsongen. Det var därför vi återvände dit. Vi fick träna lite med Varberg. Jättetacksam över det. Men nu är vi tillbaka i Bristol för 3:e gången. Och nu är det dags att vinna Premier League. Alltså brorsan. Vi har kommit 7:a. Vi har kommit 6:a i Premier League. Nu vi ska ta åtminstone där Champions League-titelplatsen. Liksom. Vad fan är det frågan om, brorsan? Premier League börjar här, det var den där försäsongsturneringen och just det, nu ska jag vara lite seriös, nu har jag lallat lite här i början. Men vill ni ha lite mer så här story-relaterad grej nu, jag vet att det är ganska sent, det är avsnitt 30, det är avsnitt 28 i den här serien, så kanske lite sent att börja nu. Men jag tycker ändå att det är en ny start, jag hackar systemet, vi fortsätter på den här karriären, skitkul. Och
Och ja, jag tror många kopplar hur jag har gjort det här, så därför så, jag behöver inte säga det, vi låter det bara vara liksom. Men vill ni ha lite mer sånt så får ni gärna kommentera det där nere, samt vad man i så fall kan hitta på, något speciellt, någon skön, vad ska man säga, någon skön konflikt med något eller whatever liksom. Så målet är den här säsongen att vi ska vinna Premier League med Bristol. Och sen återvända till Allsvenskan och göra kaos där helt enkelt och ta ett SM-guld också. Vi kan ju inte avsluta karriären innan SM-guld. Och ja, jag lurar ju lite där faktiskt. Jag gjorde det så jäkla såligt här sista delen. Buhu, nej, brorsan. Vi fortsätter. Vi lägger inte av så enkelt. Vi vinner premiären i Premier League med 2-0 faktiskt borta mot Liverpool. Och ni kommer att märka, jag tror ni har sett laget också lite. Jag glömde att snacka om laget där. Men vi har ju tagit in Erik Karl, Tom Strandegård, Sako Yljetupa, Abraham har också tagit in. Vi har gjort en egen gubbe, Mio Lofgren, 2-10 lång i mittbacken där med Tihi. Och sen har vi också Forsberg ute på högen. Och sen många andra, det var typ bara de vi har. Och Olmo som var fantastiskt fin i... När vi körde tillsammans med han i Milan, som var en fantastiskt fin och en av våra bästa spelare vi har kört med faktiskt. Och han fick vi in också, 92 ratade han. Och sen har jag gjort lite så här, lite oväntade spelare. Jag har tagit in lite allsvenska talanger som, eftersom det här är året 2034 fortfarande, så är det lite talanger från Allsvenskan som har tagit steget uppåt och gjort det jävligt bra. Så i den här matchen så kommer vi faktiskt få se en allsvensk talang. Och i Bristol har vi lite allsvenska talanger från, eller AIK-talanger rättare sagt då. Och sen har vi lite andra smått utspritt i Premier League-lagen. Och vissa har inte några alls, vissa har mer än andra. Och sen har jag också tagit in spelare som Haaland menar jag, och Mbappe och många andra talanger från andra ligor och satt in dem i topplagen. En jäkligt målrik match blir det här, 4-3 står det, och här har vi han. Jag tror ni vet vem det är när ni ser den där hårfärgen. Helt sjukt att han får avgöra den här matchen, 4-4 helt enkelt. Och det är alltså Nils Fröling som kör i Southampton, och det är också så slutresultatet blir, det vill säga 4-4. Och vi kommer att köra en match till. Vi hade en ganska svårt spelschema här i början, borta mot Liverpool, hemma mot Southampton, kanske inte jättesvår. Men sen har vi alltså United borta, tuff match även där. Så 4 poäng i de två matcherna. Vi tog 3 poäng mot Liverpool, 1 mot Southampton, borde kanske vara tvärtom. Men nu blev det så, vi ligger under här mot United ganska tidigt. Och vi ska vara nära på att göra 1-1 där, men tyvärr gör vi inte det. Jag vet inte om ni såg där i början, just jag visade inte här vad United hade för lag. Men de har ett otroligt fint lag, jag tror de har Rafael Leon eller vad han heter, han som kör i Milan, har de på topp tillsammans med Keane. Sen har de också Norrköpings isländska talang ute på i mitten. Och Lodi ute på högerback, McTommy eller vad han heter på mitten. Och många många andra. Det var Liverpool, City och United som fick de bästa. Sen Chelsea också, ett grymt lag, bland annat Isak på topp. Vi har vänt 2-1-0 underläget till 2-1, och vi vinner faktiskt matchen också med 2-1. Så bra start i Premier League. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här första delen, kan man säga ändå. Men det är ju den 28:e. Kommentera lite förslag på den här story-grejen jag håller på med nu. Jag experimenterar bara lite, så kommentera lite förslag, så hörs vi alltså i nästa video. Bye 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 bye. Brorsan!